Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Eller ska vi säga... Smakprovning, smakprovning. Ja, det låter väl bra. En H.C. Andersen äventyr på 9%. Har du hört talas om den någon gång? Aldrig någonsin. Nej, lite kul. Och det är till och med en numrerad öl. Så jag tar väl och läser lite historik om den här. H.C. Andersen är ett numrerat öl, vilket också gör det till ett samlarobjekt. För att fira Odenses tusenårsjubileum 1988 satte Albani en speciell brygd över den. Resultatet blev så eftertraktat att Albani året därpå lanserade specialbrygden under namnet H.C. Andersen. Den släpps varje år på H.C. Andersens födelsedag, som är den 2 april. Och etiketten bär ett nytt gem och som poeten själv gjort varje år. Produkten är ett mycket vinöst öl som är underjäst och med lång hållbarhet. Smaken är frisk och lätt i förhållande till alkoholstyrkan, som ju är på 9%. Så det är ju ganska starkt öl. Dansk öl, ja. Och vart har jag köpt den här? Jo, efter motorvägen utanför Tyskland, på en rastplats med en sån här dygnet runt öppen bensinmack. Jag för mig det var Q8, och inte OK Q8 utan Q8. Jag för mig det var så det hette i alla fall. Ja, priset, ja, det var, jag för mig det var 2 stycken för 30 kronor, så 15 kronor. Så ja, vi tar väl och gör en unboxing på den här helt enkelt. Så får jag be om största möjliga tystnad. Den var det lite fartig. Ja, fick vi lite musik där. Jajamän. Ja, men det blir spännande att se vad det är för färg på den här då. Jag gissar på mörk gul färg. Men jag tror jag har fel. Ja, väldigt ljus skulle jag säga. Ja. Jag såg det där. Riktigt ljus. Det luktar inte så där jättestarkt tycker jag, men... Nej. En ganska mild doft skulle jag vilja säga. Ja, det skulle jag också säga. Men vi säger väl skål då. Skål! Jag har inte känt så rätt i 9% den här i alla fall. Nej, jag skulle säga, ja, hade jag bara gissat så 5,2 max. Jag hade sagt 4,5, ja. Ja, du ser, ja. Ja, nej, den här smakar väldigt mycket, men den smakar inte så starkt. Nej, den smakar inte starkt, men... Ja. Men eftersmaken var lite konstig dock. Ja. Tyckte jag. Ja, jo, den lite bäsk. Tyckte jag. Ja, men inte för mycket bäst heller egentligen. Det var liksom lagom. Ja, jo. Lite mer då, kanske. Ja. Ja, jag skulle nog kunna dricka ganska många av den här en varm sommardag utan problem. Det är väl det att, ja, då hade man nog blivit lite på arslet eftersom den är på 9% och den smakar ju inte som 9%. Nej, man har nog kunnat bli bra att passla på den där. Ja, jag skulle tro det. Ja. Ja, jag tyckte faktiskt att den var fantastiskt god. Ja, den var riktigt god. Ja. Ja, det var väl allt för den här gången då. Ja. Så vi säger väl skål och varmt välkomna tillbaka. Och ha en riktigt, riktigt, riktigt bra dag. Eller en riktigt, riktigt bra kväll. Hej då!